Svagt uppåt runt om i Asien. Marknaden tar inte fasta på oron vi såg i USA igår då det var tungt för tech på Wall Street. Apple, Microsoft och Tesla var alla stora förlorare. Det är onsdag den 6 mars. Jag heter Alexander Klar och du lyssnar på det imorgonkoll. Ja, det är positivt sentiment runt om i Asien, inte minst i Hongkong där börsen lyfter nästan 2%. Dragloket är JD.com som lyfter nästan 10% på sin rapport som kom för en liten stund sedan. Börsen i fastlandskina, liksom Tokyo-börsen, är närmast oförändrade men svagt uppåt. En del data från Asien under morgonen, mest anmärkningsvärd sydkoreansk inflation som var något högre än väntat och steg över 3% under februari. Nedåt var det däremot på Wall Street igår, framförallt de stora techbolagen som hade det tufft. Vi har pratat mycket om Magnificent Seven i USA, nästan alla var ner. Den trendigaste av dem, Nvidia, steg dock noterbart. Apple som visade på fallande försäljning i Kina föll 3%, Microsoft föll nästan lika mycket. Tesla fortsatte att falla efter helgens försäljningssiffror och brandattentatet vid den tyska fabriken. Det är oklart när produktionen kan komma igång igen. Shoppingkedjan Target rusade däremot. Aktien steg över 10% efter att ha rapporterat högre försäljning än väntat och både bruttomarginalen liksom rörelsemarginalen var bättre än väntat i kvartalet. Nordström föll 10% på sin rapport, något som tillskrivs lite svagare guidning framåt. Vi såg också ett hastigt fall och sen en bra comeback för kryptovalutor igår efter att den största av dem, Bitcoin, noterat ett nytt all-time high på över $69,000. Priset föll nästan 15% innan då trämtade sig och nu kostar en Bitcoin drygt $66,000. Bortom börsen i politiken så var det Super Tuesday som den kallas. En ganska odramatisk tillställning. På den republikanska sidan vann utmanaren Nikki Haley endast delstaten Vermont. Den tidigare presidenten Donald Trump ser ut att vinna övriga 14 delstater och amerikanska Samoa. På demokratiska sidan var det ännu ojämnare till fördel för sittande president Joe Biden. Sveriges Claes Olsson har precis släppt rapport. Försäljningen ökade med 12% i kvartalet. Resultatet nästan dubblades till 422 miljoner kronor. Det var dock inte så högt som marknaden hade hoppats på. Aktien har ju gått otroligt bra och stigit nästan 150% på ett år. Även rörelsemarginalen på 12,4% och bruttomarginalen på drygt 38% var något lägre än förväntat, men bättre än i fjol. Försäljningen för februari visade också på en ökning med 19% organiskt. Onlineförsäljningen växte med 20%. CTT Systems tredje största ägare Collins Aerospace har sålt hela sitt innehav på 1,1 miljoner aktier i bolaget. Försäljningen gjordes till en rabatt om 12%. Det framgår inte vilka som köpte aktierna, men tidigare uppgav CTT Systems storägare ordförande Thomas Thorlöf vara intresserad av att öka sitt innehav. På tal om försäljningar, Bergendahl Invest har sålt drygt 5% av aktierna i fastighetsbolaget SLP för totalt cirka 330 miljoner kronor. De aktierna såldes med en rabatt om 7% jämfört med stängningskursen igår. Köper gör däremot e-handlaren BHG Group. Det är visserligen litet. BHG omstrukturerar och slår ihop två verksamheter, bildar ett nytt där även tilläggsförvärvet Trendrum där man tar en majoritetsägandepost ingår. Så kan man notera att det lilla forskningsbolaget Cantarga släppt data från en pågående fas 2-studie gällande bukspottkörtelcancer. Bolaget beskriver den första datan som väldigt lovande. Igår fick också medicinteknikbolaget Bone Support godkänt av amerikanska FDA för sin behandling av skelettskador i ryggraden. Bone Support upprepar i samband med detta att man förväntar sig att lansera produkten i slutet av nästa år. Om en stund får vi också rapport från industribolaget och förvärvaren Idun Industrier. Idag är det också flera kapitalmarknadsdagar. Sampo väntas eventuellt justera sina mål. Även EQT har marknadens blickar på sig från lunch idag. Lite senare också trafiksiffror från Norwegian över trafiken i februari. En försmak inför SAS som släpper rapport imorgon torsdag. Och en stor del av dagen är en försmak när vi kikar på agendan. Vi håller koll på USA idag. Det kommer både den regionala konjunkturrapporten från den amerikanska centralbanken Beigebook, där Feds olika distrikt rapporterar in hur den lokala ekonomin utvecklas. Dessutom blir det sysselsättningssiffror, men i form av den privata aktören ADP som mäter USAs sysselsättning för februari. Den väntas visa på att sysselsättningen ökade med knappt 150 000 under månaden. Det är fler än vi såg i januarimätningen. Då var det för sig också en förväntan runt knappt 150 000, men den siffran kom sen in långt under. Dagens siffra är en försmak då på vad vi ser fram emot på fredag, den officiella myndighetssiffran som släpps, någon form payroll. Efter pangsiffror förra månaden med över 350 000 nya sysselsatta så väntar sig nu marknaden att fredagens siffra ska landa strax under 200 000. Tillbaka till idag så kommer också Fed-chefen Jerome Powell frågas ut i den amerikanska kongressen. Det är en tvådagars manöver där han idag börjar i representanthuset och imorgon fortsätter i senaten. De senaste dagarna har det kommit allt försiktigare uttalanden från centralbankens ledamöten. Det låter som om de försöker säga att den första sänkningen kan dröja. Powell lär säga att man fortsätter att följa datan som kommer och så länge som den inte vänder söderut så är man nog nöjd med att inte sänka räntan. Vi får förresten ett röntgenbesked idag.
Kanadas centralbank väntas hålla räntan fortsatt på 5%. En del data från europeiskt håll också under dagen, både producentpriser men också siffror från detaljhandeln i unionen som väntas backa något. Följ de siffrorna, följ alla nyheter på di.se. Missa inte heller det TV och Börsmorgon med start 8:15. Programmet går som vanligt att höra som en poddversion också. Och om du vill så prenumerera gärna på den och på DI Morgonkoll så missar ni inte nattens nyheter. Jag hörs imorgon. Jag heter Alexander Klar. Hej, Ulf Kristersson här. På många sätt är det en mörk tid vi lever i. Men nu tar vi ett stort steg för att göra Sverige till en tryggare och säkrare plats. Sverige är nu medlem i NATO. En för alla, alla för en. Välkommen till McCafé på utvalda McDonald's-restauranger med barista-kaffe till rimligt pris. Vad sägs om en latte eller cappuccino för bara 35 kronor? Alltid gjorda av våra utbildade baristor.